Hem till en till sån här liten video. Ni kanske ihåg en annan video som jag gjorde förr eller innan. Det var ju en liten retrovideo då. Och i detta avsnitt av retrovideos, jag vet inte vad jag kommer kalla dem här. Men då ska jag köra lite på en annan spelkassett. Och det här är min favoritgrej egentligen. Favoritspelkassett typ. Super 95 in 1 heter den här. Jag vet inte, jag älskar den bara. Bästa grejen i hela världen. Men om den här videon kommer upp så har ni förmodligen röstat eller sagt att ni velat ha den. Eller så kände jag bara för att ja, nu vill jag ha upp den här videon. Så vi börjar väl med Legend of Cage. Så det är en favorit. Skulle jag nog säga. Legend of Cage. Ja. The Legend of Cage. Så vi kör väl one player. Game start. Wow. Oh shit, what up? Here come that boy. Så man liksom... Ja, man går runt typ. Man hoppar genom att trycka upp. Det fick han. Best mechanic. Så det är kul att köra ibland liksom. Ja. Men även om det är så kul att kolla på. Oh shit. Get rikt. Så man har liksom specialattack där. Eller kan man använda sin. eller kan man använda sin. Direkt. Sån här. Så ja, det finns alltså. Oh shit, vilken himla dodges alltså. Rikt. Jag vet inte, jag har kört det här så mycket när jag var liten så. Och det är så kul alltså. Jag vet inte om det är särskilt känt. Men det är kul. Så ja. Han är typ bossen. Rikt. Så. Så man måste liksom akta sig så mycket. För det kommer rätt så mycket som ja, lite sådana ninjor helt enkelt. Typ. Oh, en till. Så. Man kan inte döda han med så. Okej. Sista livet då. Kommer jag börja det där? Eller vad börjar den? Okej, gött. Man måste liksom slå han. Oh, seriöst? Jag kunde ge ett skit åt det. Game over. Galaxien. Men det här körde jag ju förra sån här videon. Så jag tror inte jag gör den då. Star Force. Vilken är det här? Det här! Det här är redigt himla kul alltså. Det är lite glitch. Man rör sig så här i alla fall. Man kan röra sig på hela skärmen typ. Ska man skjuta? Man kan hålla inne. Tror jag. Nej. Ja, då blir det jättedåligt. Man ska spamma, va? Det är mycket bättre. Och så ska man liksom... Ja, typ Star Wars. Man vill vara lite så långt ner, om jag inte minns fel. Så att inte de liksom kommer fram och bara, nu vill vi döda dig liksom. Det är inte särskilt kul. Nu skjuter de så mycket. Oh, shit. Dö. Oh, det är knappt. Det är chill. Ja, vi startar här igen. Man har liksom 5 liv. På att vinna den här skiten så. Ja. Så jag kommer nog klara. Oh. Alltså, jag brukar inte vara så här dålig. Jag lovar nästan det alltså. Jag brukar inte vara så här dålig. Du. Så jag vill se in i musiken bara. Jag vet inte om det ska vara så. Om ni bara hör i vänstra örat. Eller om ni är på hörlurar eller så. Eller om ni har stereo högtalare. Så är det för att. Den här har inte så här. Det är mono liksom. Man hör det bara i vänstra örat. Jag tror det är så om inte Elgato fixar det typ. Jag vet inte. Den kanske gör det faktiskt.
Fast det verkar som att det bara är i den ena raden där. Så sorry för det, men så är det. Oh shit, han dog. Jag kanske fixar det i iMovie typ på något sätt. Om jag kan det. Oh. Alltså är det inte någon checkpoint eller nej, det är det inte. Alltså jag kanske fixar det i iMovie. Åh, man kan göra så. Det är seende. Vänta, va? Ah, nu har jag. Oh shit. Yeah. Nu kör vi. Nu snackar vi. Aha. Alltså jag suger. Jag vet inte. Jag har ett liv kvar. Du. Ultimate game. Alltså det här spelet är så svårt och så. Men eftersom att jag, oj. Okej. Eftersom att jag körde det så mycket så är det så chill ändå. Jag menar jag dör ju direkt och så, men ändå. Jag menar om man aldrig har, om man aldrig har kört såna här gamla spel. Då typ. Alltså man nu spelar man spelen på ett annat sätt. De nutida spelen, game man fick. Men alltså man typ spelet ska typ spela sig själv lite i de nutida spelen. Känns det som. Nu blir jag direkt. Men mycket cutscenes och så, men alltså jag vet inte. Så var det inte förr. Antar jag. Inte lika mycket. Så ja. Det här var väldigt länge sedan jag körde, så jag kommer inte riktigt ihåg om man skulle köra, men du, jag ser det där. Jag stänger alla dörrar nu. Oh shit. Nu drar vi. Oh shit. Dörren är alltid fel. Okej, okay, gött. Nu kommer jag få den sista här. Så. Men alltså, för typ de här spelen. Man behövde verkligen kämpa liksom. Det var ingen. Nej. Jag vet inte. Det var svårare för helt enkelt. Skulle jag vilja säga. Särskilt om man. Jag vet inte. Det tyckte man inte då såklart, men nu. Man är vald vid. Ja. Oh, nu måste jag aktivera. Vänta, ja just det, om man står på dem. Eller om man. Alltså. Oh shit. Jag är så rädd nu. Det är nog så chill. Det var redan nära. Oh nej. Oh shit, inte bra. Okej. Okay. Oh shit. Holy moly. Nej då, jag såg dig där. Är hon i den där? Nej hon, ja så. Det finns en av de djuren som, eller djuren, alla de där, en av de grejerna som gömmer sig. Bones round. Sting balloons before music ends. Oh shit, jag kommer ihåg det här. Jag sög på det. Och de resettas inte heller, de här. Oj, skit. Så, de där grejerna. Och det är så här innan musiken slutar också. Det är inte någon tid. Det är lite. Och nu måste jag vara. Oh, jag missade någon. Ja. Där tror jag kan. Oh, det gick inte. Jag tror man skulle liksom hoppa på den och sen att den skulle liksom. Ja. Inga sådana stora ballonger. Det fick jag inte. Det här spelet är så kul. Just det här. Okej. Okay. Jag tror det heter Mappy. Jag vet inte. Okej, det gick inte så bra. Hur många liv har man? Jag har i alla fall mer liv.
Oh shit, de kan öppna dörrar. Det visste jag inte. No, game over. Oh shit ändå. Jag rörde min kontroll och det låter så här. Jag vet inte ändå. Nu är det tennis då. Det här vanns på NES. Vi kör singles. Så. Och då BAM! Jag är typ så bra på det här. Åh, det var inget. Det är typ Mario som sitter här. Nu kör vi. Så. Jag borde inte valt level 4. De är så bra. Okay. Va? Alltså jag vet inte, det var länge sedan jag körde det här. Jag kommer inte riktigt ihåg hur man skulle... Jag var säkert så bra på det förr. Skulle gissa på... Åh, de var ute. Ja. Det... Man kan ju inte vinna varje runda liksom. Nu kommer han börja serva, det är mycket bättre. Han tar typ alla. Ja, där. Där var jag vet inte. Där hade jag inte en chans. Seriöst? Jag vill typ kasta tennisracket på den här Mario. Himla noob. Seriöst? Okej. Okay. Nice. Man kan köra med den knappen också. Oh. Alltså. Jag ska ta det. Du din himla Mario. Man ser typ att jag kastar emot han. Susan är nästan. Du servar jag. Nu är mina regler. Ja, vänta. Oh. Va? Var det jag? Ja, men. Det var inte jag. Det var han. Nej. Åh, oh, där fick jag han. Jag är så bra på sådana alltså. Ibland. På söndagar. Oh, skit. Man ser att jag kastar emot han igen typ. Det ser ut typ ut sådana. Oh, den var hård. Nej, det var kanske inte var. Oh, shit, vad är jag? Va? Jag har en instant replay på den där. Det där, den var ju inne. Fusk. Han har mutat domaren. Hela Mario. Han har mutat domaren med pasta typ. Det är därför han vinner. Ja, det får man väl ta antar jag. Det finns fortfarande ett spel som jag vill visa. Som är så långt. Det är typ tank. Okej. Okay. Många runder kör man. Seriöst, himla Mario. Du din himla in liksom. Jag ska visa som hur man sätter den. Okej. Okay. Jag kör lite till. Oh, där nej. Oh. Lite glad liksom. Vi kör här F1 race först. För det jag hatar det. Jag har aldrig klarat det. Jag har aldrig gjort det. För det är så himla bullshit. För varje, alltså. Jag vet inte. Low kanske man ska. Okej, nu. Ja, okej. Så går det till när man kör rally. Man spränger som man rör någon. Man behöver inte ens svänga typ. Eller lite. Best graphics ever. Okej. Okay. Va? Kan inte jag få dem att sprängas? Det trodde jag. Jag kunde typ äga ut han.
Ja, man kan köra på low och high. Ja, high är ju snabbare, tror jag. Va? Vadå? Det var game over. Jag kör en gång till. Okej, jag är beredd. Me ready. Varför är den så? Måste man vara en hela professionell bilförare för att kunna köra det här spelet, eller? Fan, vad är high och low, liksom? Det är low och det är high, okej. Okay. Det är logiskt. Jag har tid på mig ju. Det var säkert tiden som gick ut då. Ja, kör på high bara. Jag har nog aldrig listat ut, är det nog det? Reflexer har jag ju, så det är lugnt. Jag kan inte svänga, okej. Okay. Nej, jag nuddar inte han. Nej. Gjorde jag inte. Jag får köra på low först. Det är typ manual det här ju. Ja. Oj. Okej. Okay. Så kan ta lite tid. Det är tank. 1999. 1990 står det, va? Jag vet inte. Battle City. Så man kan göra sina egna banor. Här är construction. Men jag ska nog inte göra det. Jag ska nog bara köra en player. Stage 1. Du. Den himla låten. Jag kommer ihåg den så himla väl. Alltså. Man ska skydda den här örnen här. Man är en tank. Jag är den gula då. Ska jag liksom skydda den. Döda alla andra. Man kan inte söndra sån här. Sån här block. Men sån här block går inte liksom så. Ja. Nu ska han dö. Räckt noob. Så, och vi har den här boomen där. Oh, så nu dör alla. Det kommer upp lite power-ups typ ibland. Jag ska bara göra lite så här. Öppna upp lite. Come on. Come at me, bro. Så. Oh, fick han. Man har typ 3 liv, tror jag. På varje bana. Eller om det är totalt, kanske. Oh, stjärna. Vad händer nu? Jag vet inte vad som händer när man får stjärna. Just det, man skjuter snabbare. Det är det. Men som ni ser så har de inte en chans. Men det är bara för att jag kör på den första banan, typ, så. Ja. Vad ska man förvänta sig, liksom? Så. 3 kvar och döda. 2 kvar. Jaha, det är de plus en till då. De som finns på skärmen plus en. Yeah. Skjuter man ännu snabbare om man tar... Nej, jag tror inte det. Jag hade ju redan en stjärna. Tänkte att om man tar en till stjärna så kan man skjuta ännu snabbare. Men vi klarar på första banan. Nu kan vi skjuta. Så nu får man lite bonuspoäng typ. På hur många man har dödat och så. Så. Stage 2. Så jag vet inte hur, alltså det finns typ 50 stage-grejer. Så jag vet inte hur många jag ska köra egentligen. Så. De är lite starkare, de som är lite gröna och så. Jag tror inte de kan skjuta varandra, men här är man lite kamouflage. Jag tror inte de märker att man är liksom, alltså. Det är bara för att man ska tro att man är lite mer skyddad, men det är man inte. Jag vet inte. Kom då! Din lille fjant. Oh. Aj då. Nej, du ska inte vara här din... Oh shit, nej. Det gick skitsnabbt. Alltså. Sorry. Det gick rent snabbt. Alltså jag skulle typ vilja göra en let's play på det här. För det här är så himla kul. Att köra typ. Typ 2 player då. Helst. Då är det lite enklare och så är det lite roligare också. Kanske med Lukas, kanske, jag vet inte. Det skulle vara lite kul. Då skulle man kunna typ köra hela spelet på ett avsnitt, men ändå. Fortfarande är det så kul. Då blir det inte riktigt en let's play, då blir det... Oj! Aha, just det. Jag kan visa hur man gör egna banor också. Det är väldigt simpelt, man bara... Ja. Vi kan göra så här.
Alltså, de blir skitkonstiga. Då blir det typ, ja. Ja, det är very hard liksom. Ja. Men det var väl typ det. Jag ska bara skjuta sönder min egen här då. Så. Jag vill köra lite mer banor. För... jag vet inte. Eller om jag ska göra en let's play på det så kanske jag... Nej, det... Jag tror inte... Det är bara de här två jag hittade. De här två spelkasterna. Så jag vet inte om det kan bli flera. Om jag hittar en till så kanske jag gör det. Men alltså, annars så är det här den sista. Retro... gammal grejs-videon. Men ja, skriv gärna om ni vill ha en let's play eller en video på hela Tank 1990. Det skulle jag gärna göra. Det är skitkul att köra spelet. Särskilt om det är fler personer. Alltså två. Men eller om ni vill ha en let's play på något annat av de här spelen. Vilket som helst egentligen. Eller inte gall. Alltså sådana som man kan klara typ. Det här kan man ju klara Tank. Så skriv gärna om ni gillar något spel här. Och skriv om, gärna om ni vill se en let's play på någon av de här spelen. För det skulle jag typ gärna göra om jag om spelet funkar och skulle gå och ha som en let's play. Men ja, vi ses väl i någon annan video då, så ja. Hej då.